Olika ord för att gå. Vi ska titta på några olika ord för att gå på svenska. Det vanligaste ordet är förstås att gå. Du kan också säga promenera. När du tar en promenad gör du det mest för nöjes skull. När du går är du på väg någonstans. Du går till skolan eller till jobbet. Men tänk på att när du tar till exempel bussen eller bilen så går du inte. Du går inte till Stockholm från Malmö till exempel. När du vandrar är du ute i naturen. Du har med dig en ryggsäck med mat och kanske ett tält. Om du traskar är du också ute på en längre promenad. Och då var det kanske inte direkt meningen att du skulle promenera. Du kanske var ute och cyklade och så fick du punktering. Och så fick du parkera cykeln vid vägen och traska hela vägen hem. Traska är inte så positivt. Du kan också strosa omkring. Då har du inte något direkt mål för din promenad. Du kanske strosar på stan och tittar i affärer. Att spankulera är samma sak. Om du pilar förbi någonstans så har du hög fart. Du kan också kila förbi. Kan du kila förbi ICA och köpa lite ost på hemvägen? Om du marscherar går du som en militär. Ett litet barn som nyss lärt sig att gå tultar fram. En person som är otålig vankar av och an. Springer gör någon som har bråttom. Eller rusar, då är det väldigt bråttom. Om man joggar är man ute och tränar. Det finns också ordet löper och då handlar det mer om tävlingar. Eller i andra sammanhang. Längs gräsmattan löper ett staket. Någon som går snabbt travar förbi. Du kan hoppa. Vi använder också hoppar när vi hoppar på eller av bussen. Till exempel, jag hoppar av vid Järntorget. Man kan också hoppa till av rädsla. Du kan skutta. Det gör man oftast av glädje. Om du har skadat dig kanske du haltar eller linkar. Om du har svårt att gå kan du också stappla fram. Då har du kanske en krycka att stödja dig på. Om du inte kan lyfta på fötterna hasar du. Om du är trött och går sakta kanske någon säger till dig: släpa inte fötterna efter dig. Om du går sakta och det har hänt något trist så lommar du.
Hon ville handla, men affären var stängd, så hon lommade hem igen utan mat. Om du inte vill att någon ska höra dig, så smyger du. Du tassar omkring. Du kan också trippa på tå. Om du är drottning eller Lucia eller brud, så skrider du fram. Om du vill skrämma bort ormarna i skogen, stampar du i marken när du går. Om du är oförsiktig, klampar du. De klampade rakt in i köket med smutsiga skor. Någon som vill visa upp sig själv eller sina fina nya kläder struttar. Ha det så bra. Hej då!